Jag ska skissa i stora drag graferna till de här. Då. Så jag börjar med att rita ett koordinatsystem så här. X och Y. Och Den här Y är lika med X. Det blir ju bara en rät linje. Så den ritar jag sådär. Och sen nästa. Här har vi då x-axel och där har vi y axeln Och här har jag 1 genom x och när x är stort så blir den här kvoten liten. Och när x är nära 0 så blir den här kvoten stor. Och då kommer den att få det här utseendet. Så och likadant så åt det hållet. Men den kommer aldrig att skära de här koordinataxlarna. Och sen då när jag ritar den som är det mest intressanta. Vi ska se om vi får den lite rakare kanske. Så och så. Y-axel där. X-axel där. När jag nu ska rita den här så det jag gör då det är att jag tar och försiktigt, försiktigt ritar den här y lika med x-linjen så här som en tunn, tunn, tun, tunn, tunn, tunn linje som jag sen tar och suddar ut. Så där. Och sen så använder jag den här som en hjälplinje för att rita den här f av x är lika med x plus 1 genom x. För vad var det jag visste? Jo jag visste ju det att när xen blir stort så är det den här som gäller. Alltså då närmar den sig den här rätta linjen då som är det här y är lika med x. Och när jag befinner mig nära 0 så är det 1 genom x som dominerar och då befinner jag mig nära koordinataxeln då y-axeln. Så när jag ska rita den här så går jag här från positiva eh, sidan då högt upp på y-axeln. Och så går jag ner. Nu ska jag ta byta penna här. Så jag går ner mot den här linjen och så sen när jag börjar närma mig den så vänder jag mig och så går det åt det hållet. Och nu så när jag ska gå och göra den här delen så börjar jag långt ner på y-axeln och så går jag ner. och Det här avståndet Det är ungefär lika stort som det avståndet. Så där så att jag ungefär måttar in mig. Jag har inte mätt exakt på eh, millimeter men vill man vara riktigt noggrann så mäter man det avståndet och det. Och det avståndet och det och gör en liten markering. Sådär. så där Och sen så gör jag då en, en liknande. Sådär då. Så. Och Sen så går jag tillbaks och tar bort den där streckade linjen och då har jag min f av x som är x plus 1 genom x och den ser ut på det här sättet. då.